nu ska vi bygga poj. Det finns ju massa olika varianter att bygga poj, olika sätt att göra det på. Men det här har blivit Tricks givna favorit. Och det som jag tycker är fördelen med just de här är att de består till merparten av kevlar. Och det som inte är kevlar, det är metall. Det gör att det finns liksom inga träbitar i mitten som kan brinna upp. Där. Det är bara en rulle med kevlar egentligen så här. Den sitter helt och hållet i den här öglan. Och öglan är liksom, går igenom och tillbaka, upp och runt, så den är väl låst. Den kan liksom inte ta vägen någonstans egentligen. Och man ser väldigt lätt när de börjar bli slitna. Så det är liksom inga skruvar som kommer lossna. Och även om de här skruvarna skulle fara ur, ser de som faktiskt låser hela pojen, så kommer hela behöva lindas upp innan något kevlar far någonstans. Och det kommer man ju förhoppningsvis märka rätt väl när man håller på att snurra på dem. Här har vi ett par slitna, de vi håller på att ersätta nu, ser. Så även när det håller på att slits ut så här, så brukar det vara där skruvarna sitter här, det slits det allra sist. Och här var den byggd i tunnare ståltråd, den har ändå hållit väldigt bra. Nu har vi gått upp lite grann till grövre och använder så kallad najtråd. Så jag tänkte gå igenom nu vad för saker vi använder, vart man kan få tag på det. Här är en väldigt välanvänd rulle med najtråd. Den går att få tag på de flesta byggvaruhus av olika slag, till exempel på Biltema. Jag tror Claes Olsson har också, vi har hittat Bauhaus. Vi kommer att använda kevlar. Det här. Just nu med kevlar med koppartråd inflätat i. Och det kan man också ta, det kan man, vad man än får tag på, om man är utan koppartråd eller med koppartråd. Det är väldigt personligt. Den med koppartråd slits lite långsammare. Men det är också så att är det metall i veken, ju mer metall man har i utrustningen, desto lättare är det att bränna sig på den. Så det får man göra en liten avvägning själv, vad man känner. Om man ska öva mycket och inte riktigt vet hur det kommer gå så där, då kan det ju vara skönt att kanske inte ha metalltråd. Men om man gör till exempel stavar eller någonting som man tror kommer slitas mycket, våra facklor till exempel, som vi väldigt sällan men då och då ju tappar, som då slits en del, då är det skönt att ha lite sån här metalltråd i. Det får ni ta på Fler bollar i luften AB. Det finns i Stockholm, man kan beställa från dem också. Också Varsamt AB. Och båda två går att hitta på internet, det är bara att söka på dem där, så hittar ni dem utan problem. Och där finns det flera olika bredder. Just nu använder vi 7 cm. Och kanske 6,7 eller något sånt där, men den ska vara 7 cm. Och så använder vi blandad skruv här. Det brukar gå att hitta i garaget, var som helst. Så det man ska tänka på med sån här blandad skruv, det är att den ska gå lite längre än till mitten av pojen. Den får ju dock absolut inte sticka ut på andra sidan. Sticker den ut här igenom, aj, aj, aj. Varm skruv, inte bra. Den ska gå igenom mitten, men inte hela vägen ut på andra sidan. Så tänk att den ska gå kanske igenom, halvvägs igenom på andra sidan här. Då kommer du kunna brinna igenom flera lager innan någonting händer liksom, som är jobbigt. Sådär. Då kör vi igång. Har jag missat? Just det, kedjan! Kedjan, det här finns en viktig sak att säga om den här kedjan. Det finns ju massa varianter av den också. Men de här länkarna är ihoplödda, eller ihopsvetsade, det beror på hur de är gjorda. Men länkarna ska sitta ihop. Det får alltså inte vara kedja som öppnar sig om man rycker till i den. Och det brukar man se på den, här ser man ju liksom att det är en homogen fog här. Liksom lödd då. Och ibland så blir det en liten klump på den, som här. Och ibland så blir det väldigt fin övergång. Så. Men det är viktigt att kedjan sitter ihop. Nu har jag inget sånt där exempel på dålig kedja just här, för vi använder ju inte sånt förstås. Eller? Nej, den var också lödd. Rackars. Annars kan man väldigt lätt rycka upp sån kedja utan problem, och det vill vi ju inte vara med om. För då kan man få brott i kedjan då, som man inte märker. Sen ska man ändå givetvis alltid kontrollera sin kedja. Nyckelring till handtaget. Och kedjan är också byggvaruhus förstås. Nyckelringen. De finns ju överallt verkligen. De kan ändå vara ganska svåra att hitta. Vi köpte ett 100-pack nyckelringar på Swesafe. Vi hittade en butik där de hade sådana. Kraftig nyckelring. Tänk på att den ska vara kraftig. Den ska alltså inte gå och rycka upp precis som kättingen är.
Nyckelringar har ju då en funktion att de får absolut inte vara ledda, för då är de fullkomligt obrukbara. Men se till att det är en kraftig nyckelring. Kan man jämföra här med en tumme, så här kraftig är den. Den får inte vara för töntig, för då rycks den upp. Handtag har vi sytt själva. Det kan man göra i massa olika material. Det ska vara ett grovt material. Tänk på att syntetmaterial smälter. Här är det också att de här ska ju helst inte vara i kontakt med eld. Så vi har ju använt syntetmaterial ändå, för det slits väldigt långsamt. Då kan man råka ut för såna här saker. Här, titta, det har brunnit lite grann. Inte bra. Det finns olika varianter av handtag. Vi använder oftast den med två stycken öglor så här. Kommer in två fingrar så här. Tjup. Det viker man helt enkelt själv. Det kommer jag inte visa hur det går till nu, men ni ser rätt bra här hur den sitter så. Ändarna sticker man in i mitten, upp och runt och ner här och tjup och tillbaka igen. Det är som en liten grej så här som kan flaxa. Och så syr man det noga fram och tillbaka med symaskin. Använd samma material i tråden som ni använder i öglan. Är det en syntetögla, använd syntettråd. Är det en bomullsögla, använd bomullstråd. Och gör man bomullsöglor, blöt ner dem innan ni kör på böden. För det, annars kan de ju ta sig lite grann om det är olja i dem. Nu är det dags att komma igång, va? Ja, det är det ju. Här. Vi börjar med nighttråd. Ta inte för lite till det här. Ta en rejäl bit. Det är mycket bättre att behöva klippa av en decimeter i varje ända i slutet än att det blir massa för lite. Man har vikt och rullat alltihopa och så har man för lite nighttråd i slutet. Blä, säger jag bara. Ta en rejäl bit. Jag gillar ju att ta mått på kroppen. Det blir väldigt svårt att följa en instruktion. Men sådär. Jag tror att det här är ungefär, vad kan det vara? 70 centimeter kanske? 70? Kanske det? Gör en testvariant här och mät den och kom ihåg om det var för kort eller för långt. Så, ta den här biten. Så det är en ganska lång bit, så. Utsträckt arm i alla fall. Om man tänker på hur lång arm man har, det är väldigt olika från person till person. Precis. Klart är det. Vik den dubbel så här. Ni ska ha mitten på den. Man viker den till en ögla så. Och så trycker man ihop den så man får mitten. Tjup. Nu är den vikt mitten. Den här är lite för stor, den här öglan nu. Jag ska hitta alla verktyg. Jag tycker om polygripar. De kan man ju ändra om hur mycket som helst när man håller på. Så trycker jag ihop den så här. Tjup, tjup, så att här ska vår kedja passa. Ta en bit kedja. Nu kommer jag göra en dubbelpoj till Martin. Så den ska sitta i andra änden av den här. Du har ju givetvis mätt ut kedjan ifrån början. Men här är det också samma sak då. Om ni inte riktigt vet hur lång kedjan ska ta, ta i lite grann. Och den här nyckelringen som man fäster handtaget i sen, den kan man flytta upp och ner. Så det är bättre att ta lite för mycket och sen så ändra det efteråt. Än att klippa en för kort och så bara, oj oj, nu måste jag skarva med nyckelring. Och så plötsligt sitter en nyckelring i mitten av en svag länk i kedjan. Så där. Det vill man inte ha. Ta lite mer, hellre lite för mycket än lite för lite. Trä i den här. Nu hänger den så. Och det här är det som är så skönt med den här varianten av poj. Det är ingen svag länk här nere. Sitter en nyckelring i slutet, då kan den mattas av elden. Den blir varm och varm metall blir matt snabbare än metall som faktiskt håller sig sval och fin. Det beror på något som vi kallar för normalisering eller anlöpning. Det är lite olika beroende på vad man vill komma åt det. Men det ska man passas lite grann för. Det blir alltså mjukt efter ett tag. Ny pott här. Vi har en lilla öglan. Vik ner, vik ner. Snurra runt på gånger så. Inte för mycket. Snurra inte för hårt. Här är samma sak. Metall som sträcks ut eller dras åt för hårt, den blir också lite skörare. Så snurra åt. Det ska vara tajt, men det ska inte vara så här. Ni ska inte dra åt det med tång. Dra åt det med fingrarna. Tången använder man sen. Det här är huvudsäkringen nu i pojen. Den här säkringen är ganska stark. Men för att få det bra kommer vi tredubbla den här säkringen. Jag har använt poj som har varit med enkel sån här säkring, alltså enkel nighttråd. De har inte gått sönder. Men nu när jag visar det här så säger jag så här, gör det tre gånger. Det är lika bra. Rather safe than sorry. Kom ihåg att använda kondom.
Nu viker vi till den här. Kan vi använda tången igen? Nu ska vi vika till en ögla här för veken. Så. Jag kan visa här mot min vita tröja. Det blir jättebra. Här har vi öglan för veken. Här kommer vi lägga veken sen mellan de här ståltrådarna. Så mellanrummet ska inte vara för stort. Man ska kunna få i veken här. Då lägger vi i en veke. Och här återigen. Mät upp innan hur stor rullen var. Och det som är så skönt här återigen. Bara rulla ihop den. Den blir precis så stor som den kommer bli sen i pojen. Det är ingenting man behöver rulla runt och så. Lägg in den en bit så här. Ut 1,5 decimeter eller något. Så att den är dubbelvikt i början. Och nu kommer vi till den viktigaste biten med att göra eldutrustning för att få den att hålla länge. Viker till det här först. Så. Här ja, i och för sig. Vi rullar den här först. Så ska jag dra åt den hårt sen. Okej. Okay. Sen nu är det ståltråd på varje sida om kevlaren här. Den är vikt här i här. Liggen så. Varsitt håll. Och så nyper man åt ordentligt här nere i basen. Så vrider man till den igen här. Så. Samma sak här som uppe. Vrid åt ordentligt, men det ska inte vara stenhårt för då kan man dra av ståltråden. Då ska man dra åt väldigt hårt. Det är ingen risk att ni råkar göra det om ni gör det för hand. Sådär. Och nu behöver vi rulla den. Här kommer det absolut viktigaste för att få er eldutrustning att hålla länge. Dra åt hårt. Så nu spänner jag den här med min häl här nere på marken. Så. Och så viker undan de här som är i vägen. Dra åt det här hårt så det svider i fingrarna om det. Har ni tillgång till träslöjdsalen, spänn fast det i en snickarbänk. Och sen till att rulla så hårt ni bara kommer åt. Ju hårdare ni rullar, desto längre kommer det hålla. Rullar man löst så kommer det brinna upp på nolltid, hela skillnaden. Här sticker ut en liten flärp, den rullar vi in bara i alltihopa. Sådär, yeah. Och nu när man har en hård kärna och börjar komma för nära sin häl för att det ska vara bekvämt här. Ta löst den. Och så fortsätter man bara dra åt det rejält runt om så här. Så, för att kolla att den verkligen sitter ordentligt. Rullar den lite grann, den ska liksom inte svikta någonting. Stenhårt ska det vara. Och sista biten här. Viker man in som en foll, så. Och så lägger vi en ståltråd över den. Där. Och sen ståltråd på andra sidan. Så. Så här vill vi inte att det ska se ut dock. När vi är klara. För den här biten här kan man ju bränna sig på när den blir varm. Så att när pojen ska vara säker och lugn och fin i början här. Den kommer ju efter ett tag brinna av det här lagret. Men tills dess så vill vi ha sista lagret kevlar över ståltråden. Så. Och follen viker vi givetvis runt här. Och dra åt. Och när ni är klara med det, se till att det inte blev liksom slappt. När man gjorde det. Det är lätt hänt att det slappar upp sig. Sådär, och dra åt ordentligt. Tryck ihop lite igen. Sådär, yeah! Nu börjar det likna åt, va? Så viker man de här över så. Och över där. Och så drar man åt runt här uppe. Här kommer ju kedjan vara lite i vägen. Det får man leva med. Så. Nu kommer vi komma till trippelsäkringen här. Eller den här öglan jag pratade om. Nu är det bra om det sticker ut lite igen här. Lite ståltråd. Nu var det var ganska mycket som stack ut. Det gör ingenting. Det ska vara en rejäl bit. Men sen ska man liksom rulla den genom kedjan igen. Så den går igenom sista länken. Och ska den låsas här nere. Och har man för lite här i slutändan. Då kommer man inte komma åt liksom att dra den igenom igen. Man kommer inte komma åt att låsa ordentligt. Man kanske bara lyckas låsa här. Då får man bara en ögla som den sitter i. Och vi vill ju gärna ha tre. Får man bara en ögla, fan, gör om det igen. Det skadar inte. Så där, och så tänker man då på att ta mycket ståltråd nästa gång. Drar jag den igenom öglan där, genom sista länken.
och viker ner den. Nu blir det skakigt. Så, det var ena. Ta den andra. Genom sista länken. Dra åt den. Och vik ner den. Så. Nu, tre öglor. Det vill vi ha. När man har tre öglor, dra åt dem här runt här nere igen. Till att allting sitter kvar där det ska. Så. Och sista varvet som man drar runt, tar man och stoppar in den under ståltråden som ligger här. Så under den här. Här kan man behöva använda, när man får korta bitar, då är det mycket lättare att dra åt med hjälp av en polygrip till exempel. En valfri sorts tång. Det ska vara något som går att hantera ståltråd med lätt. In under. Upp den lite igen. Åh, så dra åt. Här kan man behöva jämna till de här öglorna efteråt. Så. Nu är de här ändarna rejält låsta. Då kan man gärna ha en mindre avbitartång än vad jag har. Det här är kanske inte det absolut häftigaste att sitta och hålla på och nypa av korta ändar med. Men man tar vad man har. Sådär. Och här har vi alltså nu gjort en trixpoj. Tada! Här är något som saknas då. Nu ska vi leta ut två bra skruvar. Den var fin. Räcker den där? Ja. Jo då. Och ni kommer ihåg vad jag sa där i början om skruvarna. Garaget eller var som helst. De ska gå ända in till mitten och lite ut på andra sidan. De ska dock inte sticka ut helt och hållet. Ja, ni kan se hur det ska bli om man tar den här. Inte så bra, eller hur? Nej, vi lägger bort den. Här har vi en. Går hela vägen igenom mitten. Och lite ut på andra sidan. Den tar vi. Sätter den så. Det här går jättebra att göra med en skruvmejsel också. Man behöver lite mer maskiner. Men om man ska göra många poj, som det ju oftast handlar om i såna här sammanhang, så är det ju skönt att ha... Det kan vara skönt att ha maskiner. Fel bit. Sådär. Voilà. Här har vi en poj. Och här har vi en annan poj. Och nu är Martins dubbelpoj så gott som klara här. Han ska ha fyra stycken förstås. Den är Martin alltså. Och givetvis ska ju ha de här också. Så då kan man förstå att man börjar vilja ha maskiner. Ska man sitta och kapa upp jättemängder med kevlar så är det väldigt skönt att ha och inte sitta och skära av det med en kniv. Försök inte klippa kevlar med en sax. Jag tror att det enklaste sättet att ta det om man inte har en vinkelslip som vi kör med, det är med en sån här sågtandad kniv. Ska man bara göra några få grejer, då är en sågtandad kniv rätt skönt faktiskt. Brödkniv. Det funkar rätt bra. Ska man göra jättemycket, ta en vinkelslip och såga av. Tar ni en vinkelslip och sågar av, kom ihåg att använda andningsfilter och glasögon. Och då ska det vara såna här glasögon som är dammsäkra. Så inte några såna här, bara vanliga glasögon. Det måste man givetvis ha om man inte har sådana. Varje gång man använder maskiner. Men dammsäkert, för att kevlardamm, det är inte så himla mysigt. Martin, vad tycker du om de här? Ja. Kan gå? Ja.
De är lite tyngre, men jag tror att det är bra. Ja. Det känns längre. Är de det? Nej. Låter lite som Jedi Point, tycker jag. Det är en MIDI interface. En vad? Jag lärde mig ett nytt ord. Jag måste använda det lite så det sätter sig.